trappa ner, där satt man ju då. Det oavsett partifärg, då skulle jag jobba som fotbollsspelare. Men vi var ner till riksdagshus och spelade i karantän. Vi kallade på alla damerna skriksmassan. Första gången vi ser en trappa mot den lilla musikstycka på trappan. Så att det blev lite roligt, men det var olika del. Jag svarar bara på era behov.